Nu är det Anna Nordlunds tur. Verksam vid Uppsala universitet, docent i litteraturvetenskap, expert på Selma Lagerlöf. Och det var i förfjol som du kom med en stor, fin, illustrerad ny volym. Selma Lagerlöf och det heliga landet. Varsågod. Tack för inbjudan att komma hit. Det är ju väldigt speciellt att få vara här på American Colony naturligtvis och prata om Selma Lagerlöfs resa hit till Jerusalem och hit till American Colony och arbetet med den stora romanen Jerusalem. Det var samma år som Nobelprisen delades ut för första gången 1901 som Selma Lagerlöf utkom med första delen av Jerusalem. Och det är ju som ni vet en samtidsroman om en krets bönder som kommer med i en religiös sekt och utvandrar till Jerusalem. Den bygger på en verklig händelse och Selma Lagerlöfs egna utforskningar på plats i byn Nås i Dalarna och här i Jerusalem. Och den har inslag av ren dokumentär från den här resan. Jerusalem var helt klart från Selma Lagerlöfs sida ett försök att fjärma sig från sagostämpeln som hon hade fått av kritikerna vid det här laget. Hon utarbetade i den här romanen ett mer reducerat och koncentrerat framställningssätt. Och den är mera rakt berättad och det är mera dialog i den. Och romanen utkom i två delar som handlar om utvandringen som en inre resa och tematiserar också tre förutsättningar för ett gott liv i den moderna tiden. Den första är jämställdhet mellan könen. Den patriarkala ordningen måste brytas och kvinnokroppen måste få ett egenvärde. Inte bara vara en ekonomisk transaktion mellan män. Och den andra är vördnad för den allmänna gemensamma egendomen, jorden och skogen, som en resurs att förvalta gemensamt genom samarbete. Och den tredje är en gemensam värdegrund byggd på tolerans för olikheter i kombination med respekt för människans okränkbara värde och det egna samvetets röst. Bilden jag kommer visa här är hämtad ur den här biografin Sveriges modernaste kvinna som jag gav ut tillsammans med Bengt Vanselius som bildredaktör 2018. Och Rakel Lev, här arkivarie på American Colony, har hjälpt till mycket med bildmaterialet. Och hon var så snäll så att hon sprang ner till bokhandeln här och hämtade upp boken. Så att den ligger här ute vid kaffebordet om någon vill bläddra i den. Här har vi Selma Lagerlöf vid tidpunkten för resan till Jerusalem tillsammans med reskamraten Sofie Elkan, Sofie Salomon från en judisk familj i Göteborg. Och Selma Lagerlöf var ju vid det här laget en uppmärksammad författare, kanske den mest uppmärksammade författaren i Sverige. Och sommaren 1896 sker utvandringen från Nås och sommaren 1897 fick Selma uppslaget i romanen av sin vän Sofie Elkan. När Sofie sticker en tidningsnotis framför hennes näsa om hur Jerusalemfararna hade skrivit och frågat efter ett par svenska plogar. Och Selma Lagerlöf skrev om det här själv senare i Svenska Jerusalemföreningens tidskrift 1936. Och den här lyckan i att odla jorden finns ju också med som en tematik i romanen. Och en drivkraft var att hitta ämnet för en stor svensk roman. Och det berodde också på att hon starkt ogillade att den inflytelserike kritiken Georg Brandes hade utnämnt Heidenstams Karolinerna till svenskarnas första nationalepos när den kommit ut i maj 1897. Selma Lagerlöf insåg att den moderna tidens intrång krävde något annat än Heidenstams tillbakablickar på fornstora dagar. Och Jerusalem blev den svenska litteraturens första stora skildring av hur modernitetens villkor tränger in i landsbygden och börjar förändra landsbygdsbefolkningens liv. I Jerusalem så ifrågasätts de urmodiga auktoriteterna i det svenska bondesamhället, Gud, prästen och storbonden.
Första december så gav sig de två damerna iväg på sitt livs största resa. Och tillsammans då med Sofie Elkan, vi ser dem här utanför pyramiderna. Målet var först Kairo och sedan Jerusalem. Och syftet var att de här kosmopolitiska huvudstäderna i Orienten skulle ge de båda författarna stoff till nya romaner. De stannade i Egypten hela januari och februari. Och följde Thomas Cooks reseguidesbok noga en längre vistelse i Kairo, kryssning på Nilen, besök vid pyramiderna naturligtvis. Här med grevparet Bonde och matematikprofessorn Gösta Mittag-Leffler med fru också. Här är de på en seglare på väg till katarakten. Både Selma och Sofie var ju kändisar bland svenskarna de mötte med sina nyutkomna framgångsrika böcker. John Hall för Sofie Elkan och En herrgårdshägen för Selma. Så var de, väckte de uppseende bland de svenska turisterna, också bland andra europeiska och amerikanska turister. Det var uppseendeväckande med två damer som reste ensamma. Sofie Elkan, hon planerade en roman om ett kärleksförhållande mellan en egyptier och en svenska med skildringar av hur kulturernas olika kvinnosyn, och det var bärande idén i den romanen. Och hon var därför angelägen om att också få se något av de instängda förhållanden som muslimska kvinnor levde i och som västerlänningar normalt inte kom så mycket i kontakt med. Hon hade kommit i kontakt med en egyptisk lärare på sin brors internationellt omtalade slöjdseminarium på Näs slott. Och den här läraren visade dem runt i Kairo och bjöd hem dem till sina släktingar. Och där fick de vara med om Ramadans inträde och festligheter vid månens uppgång. Och de här upplevelserna går igen i Sofie Elkans roman Drömmen om Österlandet. Och i romanen så är det fröken Stina Brenner som med sin svägerska Agnes besöker Said Ben Ali och hans släkt för att Stina ska kunna få klart för sig om hon är beredd att tacka ja till äktenskap med egyptiern som hon ju då också har träffat på slöjdseminariet på Näs. Och drömmen om Österlandet präglas av förvåning och indignation över könssegregeringen i den egyptiska livsstilen och männens överlägsna och befallande attityd gentemot kvinnorna. Said Ben Ali har planenligt redan gift sig med sin lilla kusin och inför sin man och på uppmaning av de besökande så tar den här flickan av sig sin slöja och visar, skriver Sofie, ett intetsägande barnansikte med vackra svarta smäktande ögon som hon blygt sänkte. I romanen så ställs detta mot Said Ben Alis bekännelse inför Stina Brenner på Näs att kvinnoemancipation vore nödvändig för Egyptens utveckling. Drömmen om Österlandet är en i många stycken aktuell feministisk roman om dubbelmoral i en europeisk arabisk kontext. Till skillnad från Selma Lagerlöfs roman Jerusalem har den dock förpassats till litteraturhistoriens glömska. Här ser vi det vykort som Selma skickar till sin mamma när de landstiger i Jaffa den 2 mars år 1900. De seglade med båt från Port Said till Jaffa och hon berättar om den strapatsrika landstigningen i Jaffa och den här farliga landstigningen och upplevelsen återkommer också i romanen Jerusalem när predikanten Helgum förbereder utvandrarna på landstigningen. Här är Sofie på balkongen till Grand Hotel i Jerusalem. Sista dagen i Kairo så hade de köpt sig en modern liten Kodak-kamera med rullfilm och den fortsatta resan är därför väl dokumenterad. Det finns också många brev bevarade både från Selma och Sofie. Det luktar snusk och rök i rummen, maten är usel och hundarna tjuta alla nätter, skriver Selma Lagerlöf hem till sin mamma från Grand Hotel. Resa i Palestina var äventyrligare än kolonialturismen med Thomas Cook i Egypten. Europeer som reste till Jerusalem var ju framförallt kristna pilgrimer och missionärer med jämförelsevis liten budget och utan avsikter att roa sig. Jerusalem hade också, som vi redan hört, rykt om sig att vara en smutsig stad och allmänt ansågs hela landet eftersatt under Osmanska rikets välde. Den diplomatiska kåren i Jerusalem var inte heller av samma dignitet som i Kairo.
Kairo, och Sverige saknade vid den här tiden beskickning i Palestina. Selma Lagerlöf och Sofie Elkan hade inga kontakter eller rekommendationer, men de hade några hälsningar med sig från NOAS som de hade fått från Selmas svåger Janne Ahlgren. Han var chef för Stora Bergslagets skogsbruk, så de hade kontakter och rekommendationer från NOAS. Så här står då Selma inför huvudmålet med sin resa, att lära känna de nåsbor som har utvandrat från Dalarna till Jerusalem och att samla stoff till romanen hon fått idén till 10 år tidigare. Eller 3 år tidigare. Här är salongen som vi befinner oss i faktiskt precis just nu. Och det var hit Selma kom. Hon knackade på och blev insläppt. Anna Spafford tog hand om henne och fick dricka te. Satt här med svenskarna i drygt 2 timmar och drack te tillsammans med svenskarna och Anna Spafford. Och hon skriver om det här första mötet med folket i NOAS i brev till sin mamma. Så fort de hörde gästerna tala svenska kom de och hälsade välkomna. Och svenskarna bad dem att komma igen och riktigt se hur de hade det, så att de kunde säga dem där hemma, och det här var viktigt, att de hade det bra och var goda människor trots alla dåliga rykten som spreds om dem. Och de här dåliga ryktena går ju också igen i romanen när kolonisterna beskrivs och när uppfattningarna om kolonisterna beskrivs. Utvandrarnas första tid i Jerusalem hade varit svår med en rad dödsfall. Men nu var nåsborna väl integrerade i verksamheten och talade hyfsad engelska. Amerikanerna var mer skolbildade och nåsbornas praktiska kunnande hade bidragit till en rad nya ekonomiska och lönsamma verksamheter. Unga svenskar var med att bygga upp kolonins fotoateljé så småningom. Ateljén blev snabbt framgångsrik och försäljningar av bilder och souvenirer blev en av kolonins största inkomstkällor. Och det här uppmärksammades också i Lagerlöfs roman. Men trots att svenskarna hade bidragit mycket till församlingens goda ekonomi så stod de lågt i rang. Anna Spafford och hennes närmaste utgjorde en slags överklass inom kolonin. Och hur mycket Selma Lagerlöf egentligen visste om svenskarnas umbärande i kolonin, det är svårt att veta. Hon fick ju väldigt bra kontakt med Anna Spafford och de behöll brevkontakter sen. Men det sägs till exempel att ättlingar i NOAS fortfarande är arga över att hon aldrig skulle ha varit ute och hälsat på den utstötta Larsson, förebilden till centralgestalten Helgum, som bodde i ett skjul ute på gården, helt förpassad av Anna Spafford. Men hon insåg att svenskarna ändå stod lägst i rang i kolonin och fick fungera som ett slags tjänstefolk. Och det här skildras också i romanen, i kapitlet Korsbäraren. Så skildras med symboliska övertoner svenskarnas slit i kolonin. Här har vi en bild som Sofie har tagit från Klagomuren som vi såg idag. De stannade bara 2 veckor i Jerusalem till skillnad från 2 månader i Kairo. Och många av deras intryck går igen i romanen. Romanen Jerusalem lyckas faktiskt med att både skildra platsen Jerusalem vid sekelskiftet och också drömmen om Jerusalem mellan utopi och upplevd verklighet ur just dessa specifika invandrares perspektiv. Men hon tar också upp hur utopin och den upplevda verkligheten ter sig för de som ifrågasätter emigrationen och den utopiska religiösa rörelsen. Hon skriver om hettan och hon skriver om Jerusalem som dödens stad. Jerusalem överväldigade Selma och Sofie. Det var ju en fattig och sliten stad med visionära invandrare och pilgrimer från jordens alla hörn. En stad där alla språk talades, skriver Sofie till Betty Warburg. Blott ett ord aldrig yttras och det är tolerans, skriver hon här. I romanen skildras också hur kolonisterna såg på den här världen och att de naturligtvis inte på något sätt kunde föreställa sig livet i Jerusalem utifrån den bibliska bild var de levde i. Jerusalem och bibliska berättelser är ofta avbildade i den svenska allmogekonsten, och det var på det sättet som hon, Selma, ger visionen av det Jerusalem de kände som ett slags guldstad i Dalarna. Och en sån här dalamålning skildras också i romanen, just på emigranternas samlingsplats Ingmarsgården. Där ser vi inte just den bilden, men en annan sån här dalmålning.
Dokumentationen till romanen. Selma och Sofie gjorde flera besök i kolonin. Och hon skriver till sin mamma: jag har varit i kolonin hela tisdagen i denna vecka och sett på deras skolor. Det är ett alldeles märkvärdigt folk, det får jag säga. Men det är angenämt att se hur allting är rent och välskött och välansat hos dem. Det sägs att de är olyckliga och männen ser rätt krya och livliga ut, men kvinnorna mindre. Alla har väl lärt sig engelska. Larsson har ingenting att säga här. Nu är det en fru Spafford, amerikanska, som styr det hela. De berömda författarinnorna fick med sig presenter att ta hem till vänner och släktingar i Nås. Och hur det gick till skildras också i romanen. Och det här fotot av Sofie Elkan med Nås-kvinnorna i American Colony är taget av Selma Lagerlöf. Och vid besöket i Nås så gav hon det till grosshandlare, gästgivare Olof Mattsson. Och fotot är fortfarande i släktens ägo. Så dokumentationen till romanen gjorde hon så att säga i omvänd ordning. Hon var först här i Jerusalem och träffade utvandrarna. Sen åkte hon till Noas och träffade släktingarna där hemma och de som hade blivit kvar. I 3 timmar satt Selma och Sofie och talade med släktingar om allt de hade hört och sett i kolonin. Och det här väckte naturligtvis enormt uppseende, för det var den första som hade varit där nere och träffat kolonisterna. Romanen kretsar ju mycket kring Ingmars släkten. Och det är ju inte en släkt som har funnits i verkligheten. Det är en stark bondsläkt i en icke-namngiven by i Dalarna. Stor Ingmar dör och sonen Lill Ingmar är liksom en gång hans far inte mogen att axla faderns ansvar för bybornas värdegrund. Och vara ett moraliskt föredöme och gå Guds vägar. Och så kan då en religiös väckelse svepa in och dra med sig flera storbönder och till och med Ingmars egna systrar. Och de reser till Jerusalem för att möta Jesus. Men livet där blir inte vad de har tänkt. Ingmars fästmö Gertrud har också rest med. Ingmar har svikit henne för att få tillbaka sin gård genom giftermål med Barbro, en storbondedotter. Kärlek växer fram mellan Barbro och Ingmar i ett äktenskap som till en början syns hopplöst. Och Jerusalem blir en berättelse om vägen till mognad och förkärlek i en tid av stora omvandlingar. Ingmar gör en liknande resa som hans far en gång i den magnifika prologen till romanen. Romanen fick enorm uppmärksamhet och flera svenska resenärer och journalister kom på besök till kolonin, bland annat Sven Hedin. Hon fick kritik för att hon gled över för mycket från verklighet till fantasi i skildringen av väckelsens psykologi. Men hon försvarade sig med att hon hade lärt känna utvandrarna och även deras anhöriga i Nås och var tvungen att ta hänsyn till hur de skulle läsa romanen. Jag var tvungen att kringgå sanningen, skriver hon till kritiken Oskar Levertin. Och sanningen var att utvandrarna från Nås hade blivit lurade in i ett meningslöst livsäventyr som gick ut på att möta, ge upp allt och möta Jesus i Jerusalem. Utvandringen hade inneburit mycket lidande och död. Samtidigt så såg Selma Lagerlöf kolonisternas förmåga att ta vara på de nya möjligheterna som gavs. Och det går att hitta stöd både för att hon stöttade stöd för de som stannade och för de som kritiserade utvandringen och för de som tyckte att utvandringen ändå ledde fram till någonting. Hon ville fånga de stora moraliska konflikterna mellan trofasthet och passion och samhörighet och uppbrott och stagnation och utveckling och förnuft och fanatism. Så handlar romanen slutligen om människans komplicerade väg till kärlek, omsorg och tolerans bortom samhällskonventionerna. Och återigen är det en resa som har tematiserats i fötterskapet. En resa hem som Selma Lagerlöf har skildrat. En resa som människor i Selma Lagerlöfs värld alltid på något sätt skapar åt sig själva genom passionerade, kompromisslösa uppbrott som genom svårigheter leder till förändring och utveckling. Tack.